Hej, Thomas heter jag. Jag kommer kolla med er om ni kör Scrum utan Agile. Bang, där börjar vi. Det här är ju det här klassiska sättet hur vi tar oss an nya idéer som vi ska utveckla. Vi ber en person komma in, titta på den här idén, sätter upp ett mål, tar och beskriver det här målet i ett dokument och sen så ber vi en utvecklare utveckla någonting och sen sätter man en testare som testar det. Redan 2001 så började ett par, det som igår kallades för hipsters, titta på det här och tyckte att det här är inte rätt sätt att jobba. Det vi fick utifrån det mötet, det var ju då det här sättet att jobba. Man tar en elefant och så styckar man elefanten. Så man slänger upp det på det här sättet och så börjar man liksom leverera stycke för stycke av den här elefanten. Känner ni igen det? Ja, några nickar där, vad bra. Det är bara det att nu 2015 så börjar man prata om att det här är ju inte heller rätt. Jag vet att det är ett frågetecken där på slutet. Förlåt, jag ska ju peka här förstås. Det är ett frågetecken där på slutet och det är så här, det är kanske vissa som tycker det här är rätt. Så att, nej, det var ett fel från början. Okay. Det här är Jeff Sutherland. Han skrev på sin blogg att det finns en himla massa dålig skrum där ute. Och vad är det han menar med det då? Jo, han säger det att skrum, det är som ett isberg. Vi har en synlig del högst upp med alla de här dagliga stuppmötena, planeringsmötena, retro och så vidare. Och vi ser artefakter på väggarna och liknande. Men det finns en himla massa under ytan också. Nämligen skrumkulturen. Eller som den också kan kallas, Agile. Och Agile vet ju alla här, det är det agila manifestet. Hand upp alla ni som har läst det agila manifestet. Bra. Nu, ställ er upp alla som känner att ni kan rabbla agila manifestet. Just det. Där har vi lite grann problemet. Liksom. Det är 4 värderingar och det är 12 principer och ingen här kan riktigt rabbla det. Och det problemet som det här ger, det är att det blir så här jargong. Vad är agilt egentligen? Och så blir det så här, ja men det är ju att vara flexibel. Tjoho liksom. Eller ännu bättre då, att det är att vara effektiv. Alla som har sett Dilbert-strippen vet vad jag menar. Liksom. Det är ju hitta på en metod som betyder effektivt bara. Eller ännu underbarare, working smart. Att jobba. Vi måste jobba smart när vi ska jobba agilt här. Precis som det fanns någon som inte jobbade smart. Eller inte jobbade effektivt. Eller inte, ja, flexibelt kanske. Jag tänkte så här, för att vi liksom ska få ordentlig ordning på vad den här agila kulturen eller skrumkulturen verkligen är. Så ska vi försöka göra det lite enklare. Så jag har tagit fram en destillator. Och så tar vi agila manifest och så stoppar vi in det i den här destillatorn. Och så får vi se vad som kommer ut. Och så måste vara något fint sätt att symbolisera här. Då hämtar vi från Lean som har sitt hus. Så ska vi se om vi kan skapa det agila huset. Se vad den här destillatorn spottar ur sig. Från, precis som agil då, så finns det en uppbyggnad här. Det finns ett tänk runt det här huset. Nämligen att det finns en bas, en grund, foundation. Och där lägger vi våra grundvärderingar. Vi lägger dit lite pelare och det blir vår strategi. Och över så lägger vi tak, det är vårt mål då. Och vi börjar lite grann med grundvärderingarna och där, den första den hämtar vi direkt från Lean, det är Continuous Improvement. Fast så som den är agilt så är det lite mer sådär adaptation, liksom. Man måste hela tiden anpassa sig efter vad som är bäst. I Agile Manifestet ser vi den som responded to change over following a plan. Då har vi klarat av en av de 4 värderingarna, vi har lite plats kvar här. Vad handlar de andra 3 om då? Jo, tittar man på dem så märker man att väldigt mycket är ju samarbete. Individer, det är, vi ska samarbeta med kunderna och till och med den här working software är ett sätt att underlätta samarbetet. Så samarbete måste ju dit. Men det är något speciellt med samarbete, jag har märkt det. För jag tänkte så här, oh, men agilt är ju samarbete, det är bara det vi ska lösa. Alla ska samarbeta med varandra. Men då börjar det poppa upp sådana saker som att vi måste ha standardiserade processer för att underlätta samarbetet. Och helt plötsligt blev det här samarbetet blev något sorts liksom, hinder från att röra sig. Det blir så här, alla måste röra sig samtidigt och så ingen blir stillastående. Så att vi måste balansera upp det här, vi kan inte bara köra på fullt samarbete. Och då får man då återigen titta i principen och där hittar vi lite bra saker. Självorganiserande team. Och att det är teamen själva som anpassar och förbättrar sig. Så att vi balanserar upp det där med automitet, det vill säga självorganiserande team. Vi är klara med grunden. Då ska vi lägga dit ett par pelare också. För att få fram de här pelarna så tog jag alla principerna och så bara slängde jag ut dem så här. Och så började jag se om det fanns något mönster i det här. Hitta några grupperingar. Och den första grupperingen hittade jag här. Tidig kontinuerlig leverans.
Saker verkar ska fungera tidigt, man ska leverera kontinuerligt. Vad säger det här oss? Ja, det verkar ju vara som att man vill få fram fast feedback, eller snabb feedback på det. Går jag vidare till nästa. Det här var lite mer intressant. Det här handlar om just det här att riva väggarna mellan business och IT och vi ska prata med varandra och sådär. Vad kan det vara för någonting? När jag sprang på det här citatet, det är grundaren av Panasonic, Mr. Matsushita. Han sa det, det här är redan på 70-talet, som han förklarade det som 10 år senare fick heta det japanska undret. Så sa han det att anledningen till att vi kommer liksom vinna över er amerikaner inom hi-fi-industrin är att ni tror att det finns tänkare och utförare. Och vi tror att det bara finns en himla massa tänkare. För han säger det, i den här konkurrensutsatta och snabbt förändliga världen så måste vi måste suga ur varenda gram intelligens som finns på företaget. Det vill säga alla måste mobilisera sin hjärnkraft. Och det känns lite logik i det här. Om man tittar på de här två, vem är det som kan bäst? Vem skulle ni satsa på, A eller B? Hand upp alla som skulle säga A. Nej, okej, det känns lite osäkert. Men om jag gör så där då, skulle ni satsa på A eller B då? Ja, B, tack. Någon som vågar satsa. Ja, men det är det handlar om. Det är liksom att få så många som möjligt att tänka. Så den där rutan, det får heta Mobilizing Brain Power helt enkelt. Nu börjar vi komma till något spännande där. Vad händer när vi tar små korta steg och så har vi en himla massa intelligens som både är sensorer och analytiker och tittar på det här? Vi skapar ju en massa kunskap, eller hur? Härligt. Fast kunskap, oj, det kan ju också vara grunden till frustration. Till exempel i den här situationen. Tänk att man kommer åkandes på det här, i det här tåget och så får man kunskap om att bron har rasat. Känner ni frustration? Om ni hade suttit på det här tåget, vad vill ni ha? Jo, ni vill ha ett sätt att liksom kunna förändra var ni åker någonstans. Eller hur? Stoppa eller åka på ett stickspår eller någonting så här. Så man vill ha ett sätt att liksom reagera på det här. Så att om vi inte ska bygga upp frustration och jobba agilt, då måste vi också ha ett sätt att reagera. Så på något vis måste vi hitta det. Och vi har bara två kvar. Ska vi se om vi har lite tur här. Och vad har vi? Teknisk excellens. Ah, man måste vara tekniskt förberedd för att kunna förändra. Bra, vad har vi mer då? Welcoming changing requirements. Just det. Vi måste vara mentalt beredda på att förändra oss också. Det hjälper liksom inte att vara på det här tåget och tänka så här, men vi ska fortsätta. Det har vi bestämt. Det är planen. Vi måste mentalt vara beredda på att förändra. Så det var ju perfekt. Det var ju precis det här vi letade efter. Så nu har vi då haft möjlighet att förändra. Det här kan vi då föda tillbaka. Ska ta ett nytt litet steg. Generera massvis med intelligens och titta på det här steget. Och utvärdera vart vi ska ta nästa steg. Kan vi jobba på det sättet. Tillbaka till huset igen. Där har vi alltså vårt system och den informationen. Då har vi målet kvar. Och det står faktiskt ingenting agilt vad målet är, utan det är upp till er att bestämma vad era effektmål är. Och det enda man kan säga är att jobbar man på det agila sättet så når man de här effektmålen mycket, med mycket mindre risk, mycket större träffsäkerhet. Ja, vad ska man använda det här till då? Ja, man kan till exempel titta på de här olika bitarna och ta reda på vad skulle inte göra att vi nådde hit. Vad är det som gör att vi inte får till ständig förbättring eller nära samarbete eller autonomi? Och så får man en lista med saker man måste sluta göra. För många implementerar agile genom att lägga på en massa saker. Men det måste ju också betyda att sluta göra en massa saker. Kan man göra. Man kan också utvärdera sin egen process och se om man gör på det agila sättet. Och det var ju där vi började någonstans. Vad var det som var fel med den här bilden då? Några nickade och kände igen den. Ja, vi utvärderar utifrån det agila huset. Ja, då kan man ju fråga sig, ja, det här är då dålig skrum. Utan agile. Varför utan agile? Jo, vi har inte mobiliserat någon hjärnkraft. Vi har inte bett om någon fast feedback. Vi har bara levererat en del av elefanten. Och vi har absolut inte reagerat på någonting, för vi får ingen ny kunskap. Så att ett rätt sätt att jobba, det hade kanske varit så här snarare. Man tar den där elefanten och sen så tittar man på något litet. Någonting som fungerar. Och så levererar vi det. Och tittar på det, mobilerar massvis med hjärnkraft. Kommer på idén att det här kanske är en sån vi borde ha. För vi ska ju bara lyfta stockar. Liksom. Och då är det det vi ska fortsätta jobba med istället. Så, tack för mig.